Ja, det har ju ställts en mängd frågor nu från ledamöter och det har ju blivit väldigt tydligt hur illa ställt det är inom regeringen. Vi har två statsråd som har känt till detta över lång tid som enligt egen utsago då inte har informerat andra berörda statsråd eller statsministern. Vad är deras egen förklaring till det? Vad har Anders Ygeman för förklaring till att han agerat som han har gjort? Inrikesministern tycker att han själv har agerat genom att säkerställa att berörda myndigheter arbetar och verkar ha litat på att näringsdepartementet hanterar frågan. Men det är klart att de här svaren är väldigt förvånande. Jag menar, inrikesministern har tidigt fått information om allvaret i detta och uppenbarligen inte gått till botten med det och agerat därefter. Och när det gäller då informationen till riksdagen, informationen till oppositionen, utrikesnämnd och partiledare och så vidare, vad säger han där? Man försöker redogöra för vilka lägen man tycker att man ska informera oppositionspartier. Men det är klart att med den här mycket allvarliga situationen så hade man ju kunnat förvänta sig att en regering informerar riksdagen och inte att riksdagen ska behöva efterfråga information som handlar om rikets säkerhet. Vad är allvarligast av det du har tagit del av? Vad är det som är allvarligast enligt din uppfattning i själva händelsen? Ja, det är ju att man får full tillgång till rätt graverande information tidigt och inte väljer att agera tillräckligt kraftfullt. Det tycker jag nu är det mest allvarliga. Och vi får ju nu göra en samlad bedömning av vad detta kommer att betyda. Har ett misstroendevotum kommit närmare eller är det längre bort efter dagens möte? Jag tycker att det är en fråga som nu ska givetvis behöva avgöras av partiledarna för alliansen och man får göra en samlad bedömning utifrån den information som vi nu har fått i utskotten och vad som eventuellt också framkommer i mötet med statsministern. Är det så att du har kunnat ta del av huruvida främmande makt har kunnat ta del av eller riskerar att kunna ta del av delar av de här känsliga registren? Finns det någon klarhet i det efter det här mötet, det här möjligheten eller risken att främmande makt har tagit del av registren? Jag har tagit del av en del sekretessbelagd information som jag inte vidare tänker kommentera. Vad händer nu utifrån din synpunkt? Jag kommer givetvis att redogöra för mitt parti vad som har framkommit av det som jag kan berätta ifrån det här utskottssammanträdet och sen så får man göra en samlad bedömning av vad det här betyder för inrikesministern och regeringen. Men vad det här, fick du veta någonting, kan du vara nöjd på någon punkt när det gäller just den information som trots allt måste ha lämnats idag från regeringen? Ja, man har åtminstone försökt att förklara varför man inte har informerat bredare och varför man agerat på det sätt som man gjort. Men det betyder ju inte att svaren är tillräckliga utifrån det allvarliga läge som vi har.